spela i Vilanova Lateral Pro, sydväst om Barcelona, där Castellers-laget skojar Jomas Ketsabaj, bygger ett 5x7 och singlar sig. Jag har på besök hos oss, det lokala laget, Bordegas och Vilanova. Och det andra laget som är på besök är Castellers Barcelona. Här var tornet grönt. Carregat. Och nu ska det också nedmonteras på ett kontrollerat sätt. Men det får inte vara något problem. Just det här laget, Ketsabaj, är ett av de 4 bästa Castellers-lagen i Katalonien. De är till exempel alltid med på Vilafranca Panades, högsta major som heter San Felix. Och där är det bara de 4 bästa lagen som är med varje år. Vi är i Vilanova Lateral Pro i Panades-området i Katalonien 2010.